där och drog min lilla kniv. Jag sa själv det jävligt mycket nu, annars slutar här det liv. Men mannen han var tokig och sprang rakt emot mig. Han fastnade på min kniv och så sjönk han svarta ner. Kvinnan sa, vad gör du boy? Det där, det var min man. Hon sa även att hon var snut och gick hit för att få ett skjut. Inne på polisstation, då frågade de mig, varför gjorde du nu detta hemska brott mot en stackars tjej?